vara ett av årets mest uppmärksammade händelser under 2022. Mitt under fredagshandeln på ett stort köpcentrum den 19 augusti 2022. Enligt åklagaren som pekar på en inbördes konflikt inom en gruppering av män i Malmö så var det 7 personer som drog i trådarna och hjälpte till när en 15-årig pojke sköt ihjäl en gängledare på köpcentrumet Emporia i Malmö i augusti 2022. Nu åtalas 5 män och 2 kvinnor för inblandning i mordet. Den idag 16-årige pojken som utförde dådet är redan dömd till sluten ungdomsvård i 4 år för att ha skjutit ihjäl 31-årige Shahin, då gängledare för Satudara Assassins, i folkvimlet på Emporia, där samtidigt en helt oskyldig förbipasserande kvinna blev träffad och allvarligt skadad. Två av de åtalade misstänks ha anstiftat mordet och 5 misstänks ha hjälpt till. Efter mordet försökte pojken lämna Emporia med taxi, men han greps av en civilklädd polis. Adressen som pojken hade tänkt åka till sattes under polisbevakning och dit kom senare de 2 kvinnor som nu åtalas. Kvinnorna visade sig i sin tur stå i kontakt med en av de män som åtalas för anstiftan, och i kartläggningen av nätverket fick polis och åklagare hjälp av uppgifter från spaning och hemlig avlyssning som redan pågick på grund av en annan brottsutredning. Utredningen har visat att den då 15-årige pojken avvek från ett SIS-boende i mitten av juli 2022 och därefter vistades i Kristianstad, där han träffade en person som hade kontakt med de 2 som nu är åtalade för anstiftan för mordet på Shahin. Åklagaren hävdade att det var de 7 personerna som förmådde pojken att utföra mordet och försåg honom med vapen, ammunition och inkvartering. En av de åtalade för anstiftan av mordet var en väldigt nära vän till offret, Shahin. Nu står 27-åriga Sad inför rätta för att ha beordrat mordet på gängledaren. Själv hävdar Sad att han är oskyldig och att han själv var nära att skadas vid skottlossningen på Emporia. Sad och Shahin var vänner sedan många år tillbaka. Båda var medlemmar i det kriminella nätverket Satudara Assassins. Shahin var president. Sad hade haft en lägre position. Sad och 20-åriga Ahmad, för övrigt lillebror till en annan Satudara-medlem, som åtalas för att ha beställt mordet, ska tidigare ha stått Shahin nära. En inbördes konflikt i det kriminella gänget kan vara en möjlig motivbild enligt åklagaren. Mordet på Emporia i augusti 2022 planerades i månader. Huvudsaken var att få fram en skytt. Och mitt i sommaren hittade konspiratörerna en lämplig kandidat. En då 15-årig gammal pojke på rymmen. Emporia-mördaren fastnade på polisens spaningsbilder medan gängmännen groomade honom till mördare med knark, kläder och tak över huvudet. 7 personer ställs till svars för den dödliga konspirationen mot gänget Satudara Assassins ledare, deras president Shahin. Ytterligare ett mord och brott knyts till härvan. När den 15-åriga pojken klev in på shoppingcentret Emporia i Malmö beväpnad med en pistol var allt noga planerat. Han hade blivit tillsagd vem man skulle skjuta, han hade fått en pistol i handen och han hade försetts med lugnande medel så han skulle klara av att mörda. Mördaren är nu dömd och det är dags för de övriga misstänkta i ärendet att ställas inför rätta. Sad och Ahmad ska ha rekryterat den då 15-åriga skytten och inhyst honom i en lägenhet. Sedan misstänks de ha lämnat över resten av planen till 3 andra män och 2 kvinnor. De åtalas för medhjälp till mord då de, enligt åklagaren, visste att 15-åringen skulle mörda och vem det tilltänkta offret var och på olika sätt hjälpte honom. De 2 kvinnorna, 43-åriga Patricia och 21-åriga Tugba, misstänks ha främjat gärningen genom att se till att 15-åringen hade tillgång till mobiltelefon, boende, mat, pengar, kläder och narkotika. De gav honom enligt åtalet även mordvapnet, en pistol, och såg till att han fick i sig lugnande medel innan dådet.
Tre andra män står åtalade för medhjälp till mordet, misstänkta för att ha bland annat assisterat pojken med exempelvis boende, mat, pengar, kläder och narkotika. En av de åtalade var den som sedan följde med 15-åringen till Emporia när Shahin skulle skjutas. Han agerade som en guide för skytten på köpcentrumet. Bara 10 minuter efter skjutningen greps pojken. Han var då på väg att hoppa in i en taxi. Adressen han hade uppgett för taxichauffören ledde polisen rakt in i en vapengömma på en adress i Malmö. Där hittades skjutvapen, narkotika och 24 kilo dynamitsprängämne, vilket gör att tre av de åtalade även åtalas för brott mot lagen om brandfarliga och explosiva varor. Det var även genom att polisen hittade den adressen som man även hade kunnat spåra det man menar anstiftade mordet på Shahin. De åtalade är Sad, 27 år, åtalad för anstiftande av mord, framkallande av fara för annan och anstiftande av försök till mord. Ahmad, 20 år, åtalad för anstiftande av mord, framkallande av fara för annan, anstiftande av försök till mord. Båda männen har mellan den 1 juli 2022 och den 19 augusti 2022 tillsammans och i samförstånd med varandra förmått pojken, skytten, att utföra mordet på Shahin. De har rekryterat skytten och gett andra personer i uppdrag att främja mordet. Men vidare för Aydin, skytten, anvisat Shahin såsom måltavla. Inhyst Aydin, skytten, i en lägenhet som Sad förfogat över och gett andra personer i uppdrag att ordna annat boende och kläder åt Aydin. Främjandet har vidare bestått i att Ahmad försett Aydin, skytten, med en mobiltelefon. De har försett Aydin med lugnande preparat inför utförandet av gärningen, utrustat honom med pistol och ammunition som används för att beröva Shahin livet. De har även satt Aydin i kontakt med guiden. Josef, 25 år, är åtalad för medhjälp till mord, vållande till kroppsskada, grovt brott, framkallande av fara för annan, grovt skyddande av brottsling. Genom sitt agerande under dagen har Josef solidariserat sig med brottsplanen, vilket Aydin uppfattat, och härigenom har han stärkt Aydin i dennes uppsåt att utföra mordet. Naser, 30 år, åtalad för medhjälp till mord, vållande till kroppsskada, grovt brott, framkallande av fara för annan. Naser har tillsammans och i samförstånd med andra personer deltagit i planeringen av mordet på Shahin. Naser har vidare stått i förbindelse med andra som varit involverade i planeringen och utförandet av mordet samt förmedlat nödvändig information dem emellan. Den så kallade guiden är åtalad för medhjälp till mord, vållande till kroppsskada, grovt brott, framkallande av fara för annan. Det yrkas även att den åtalade mannen utvisas, och han har även färdats till mordplatsen Emporia tillsammans med skytten och uppehållit sig i anslutning till skytten på köpcentret. Tugba, 21 år, och åtalad för medhjälp till mord. Patricia, 43 år, åtalad för medhjälp till mord. Det yrkas att den åtalade 43-åriga kvinnan utvisas från Sverige. De båda kvinnorna ska under augusti 2022 i Malmö tillsammans och i samförstånd tillsett att Aydin, skytten, haft tillgång till mobiltelefon, boende, mat, pengar, kläder, narkotika, däribland lugnande preparat inför utförandet av gärningen, utrustat honom med pistol och ammunition som används för att beröva målsäganden livet samt transporterat skytten under morddagen. Har vidare stått i förbindelse med andra som varit involverade i planeringen och utförandet av mordet samt förmedlat nödvändig information dem emellan för genomförandet av mordet. Tror ni att de åtalade fälls? Emporia köpcentrum ligger i bostads- och affärsområdet Hyljevång i stadsdelen Hylje i sydvästra Malmö. Emporia är fördelat på tre våningsplan med butiker, restauranger och kaféer samt ett fjärde våningsplan med takterrass. Vid klockan 17.06 på fredags eftermiddagen den 19 augusti 2022 går en 31-årig man och några vänner på det andra våningsplanet, plan 2 i köpcentrumet, i korridorerna utanför bland annat butiken Espresso Echo, när en ensam 172 cm lång, mörkklädd pojke närmar sig 31-åringen med bestämda steg och börjar avlossa skott.
31-åringen har tidigare under dagen besökt en rättegång där tre av hans vänner har åtalats för ett mordförsök i Bunkeflo, där de anklagas för att ha skjutit från den bilen de färdades i mot en man som färdades i en annan bil. 31-åringen har en ledande roll inom det kriminella gänget som kallats Satudarah Assassins, och avdelningen undergrupperingen tillhör MC-klubben och det kriminella gänget Satudarah MC. Shahin har under många år haft polisens ögon på sig. Under de senaste åren fram till denna sommardag har han fått en allt mer framträdande roll i den gängkriminella världen och var enligt polisen en del av den då pågående våldsspiralen i Malmö. De senaste åren har Shahin varit häktad sammanlagt i drygt 2 år för olika brott. Det handlar om mord, utpressning, anstiftan till allmänfarlig ödeläggelse och andra grova brott. I de flesta fallen har polisen dock fått släppa misstankarna. I andra fall har domstolar antingen frikänt eller mildrat straffet för de brott han har åtalats för. Sommaren 2021 frikände hovrätten Shahin från flera brott som tingsrätten hade dömt honom till flera års fängelse för. Shahin kallades några år innan in till ett möte med polisens sluten skjutgrupp eftersom han bedömdes tillhöra de mest våldsamma grupperna i staden. Polisens nationella operativa avdelning, NOA, har tidigare pekat ut Shahin som en person med en tongivande framtoning som kriminell gestalt. Enligt dem ingår han i ett kriminellt släktbaserat nätverk. Shahin har sedan en tid tillbaka levt med ett pris på sitt huvud. Tillbaka till den 19 augusti och morddagen. Gärningsmannen och målsägaren Shahin befann sig i korridoren framför butiken Espresso när gärningsmannen först avlossade 5 skott, varav 3 skott träffade Shahin i ryggen, perforerade hans kropp och fortsatte in i butiken Espresso. Skador som från 5 kulor kommer senare iakttas inne i butiken Nespresso. Kulorna har alltså avfyrats, gått in i Shahins kropp och ut och sen in i butiken Nespresso. Fullständigt kaos utbryter på platsen och i hela köpcentrumet och folk får panik och skriker och springer. Nära i minnet för många på platsen är att bara lite mer än en månad tidigare, i juli 2022 i närliggande Köpenhamn i Danmark, har 3 personer skjutits ihjäl och 4 blev allvarligt skadade efter en skottlossning i köpcentrumet Fields i Köpenhamn, något som bedömdes vara en terrorattack. Efter att Shahin träffades av minst 3 kulor framför Nespresso förflyttade han sig blödande och springande i korridoren i riktning mot butiken Sara. I samband med att Shahin blödande förflyttade sig riktade gärningsmannen om pistolen och sköt ett 6:e skott som träffade skyltfönstret mellan Espresso och Saras entré till herravdelningen. Vapenkulan splittrades och metall och kulfragment spreds i korridoren. Vad man kan se på övervakningsfilm, Shahin sprang i upprätt position och någonstans framför Saras entré till damavdelningen riktade gärningsmannen om pistolen igen och sköt det 7:e och sista skottet som först träffade målsägaren, den 39-åriga kvinnan, i ryggen. Skottet var genomgående och träffade därefter Shahins högra eller vänstra arm. Skottet var genomgående och vapenkulan fortsatte in på Saras damavdelning. Efter att Shahin passerade entrén till damavdelningen strax innan entrén till Lundbergs föll han ihop. Shahin hade ytterligare en genomgående skottskada i den ena armen och man träffades av en vapenkula framför Nespresso eller av vapenkulan som träffade skyltfönstret går inte att fastställa. Om gärningsmannen, skytten, avlossade de 2 sista skotten inom eller utanför det bedömda området framför Nespresso går ej att fastställa. En förbipasserande 39-årig kvinna som är i sällskap med sin 9-åriga son och sin pojkvän befinner sig på fel plats vid fel tillfälle. Då efter att skotten börjat avlossas så springer måltavlan Shahin i deras riktning och rakt in i dem. Kvinnan träffas av 1 skott i ryggen och skadas allvarligt men överlever. Skytten springer sedan från brottsplatsen och lämnar köpcentrumet. Vittnen och polisen har följande att säga om stämningen och vad som händer på brottsplatsen kort efter skottlossningen.
När vi är cirka 30-40 meter från butiken Sara ser en man som ligger ner på marken med cirka 4-6 personer runt honom. Det är även en del andra personer närvarande, det var ordningsvakter, väktare och andra människor som stod utspritt. Jag kommer fram till mannen som ligger ner och ser blod på marken bredvid honom. Hans kläder är även dränkta i blod. Männen som står runt den skadade mannen är väldigt hysteriska och skriker. Jag försöker komma ut på radion att en man är skjuten i bröstet och jag tror jag lyckas efter några försök. En väktare säger att gärningsmannen har lämnat platsen. Cirka 20 sekunder efter vi har kommit fram till platsen anländer fler poliser. Vid detta tillfälle ser en man komma in ifrån butiken Sara och skriker att en kvinna är skjuten och ligger inne i butiken. Vi tar fram oss med hög beredskap till kvinnan som ligger utanför provrummet. Kvinnan ligger på mage och en man håller tryck på hennes rygg med kläder. Ett annat vittne berättar. På platsen fanns flertalet människor som verkade känna personen. Flertalet tillfrågades om de bevittnat händelsen men alla svarade att de kommit efter skotten skjutits. En person som står ut och som är hysterisk är en kvinna som identifierar sig som den skottskadade mannens syster. En annan man som befinner sig på platsen är även han väldigt upprörd och verkar ha varit på platsen i nära anslutning till brottet. Vittnet minns en person som sa något i stil med att det var planerat, det är ingen slump att han blev skjuten. Vittnet kommer inte ihåg vem som sa det. Vittnet hörde även en kvinna som skrek men kommer inte ihåg vad kvinnan skrek. Inom en minut efter skottlossningen på köpcentrumet larmades polisen och en polispatrull tittade på kamerorna på Emporia samt övriga patruller försöker få ut signalementsuppgifter. Ett signalement på gärningsmannen framkommer och utifrån de uppgifterna får en fokuspolis syn på en person som stämmer överens med signalementsuppgifterna och följer honom. Personen, en ung man, går mot en taxi på Hyllie Vattenparksgata och då ingriper polisen. Personen har en pistol i byxlinningen och grips på plats. Så bara 20 minuter efter den brutala och hänsynslösa skjutningen i ett köpcentrum mitt på ljusa dagen har en misstänkt gärningsman gripits. Den misstänkte stämmer överens med bilden från övervakningskamerorna på Emporia på gärningsmannen som sköt. Taxin den unga mannen står vid är beställd från samma telefon som gärningsmannen har på sig. Taxibeställningen ska gå till Norra Grängesbergsgatan 35. Taxiföraren hörs på plats och den misstänkte grips på väg in i taxin varpå den inte tas i beslag. Polisen åker till adressen och efter ett tag kommer tre personer ner till en bil bärandes på två väskor. De kontrollerar personerna, bilen och hittar 28 kilo sprängmedel, en automatkarbin och en mängd patroner. Tre personer blir gripna och husrannsakan utförs på den lägenheten de kom ifrån. Husrannsakan gav inget förutom ytterligare en gripen som var inne i lägenheten. Den gripna gärningsmannen och skytten visar sig vara en 15-årig pojke som är folkbokförd i Göteborg. När han greps var han beväpnad med en pistol av märket CZ i kaliber 9 mm som kan ta upp till 15 skott i magasinet. Pistolen har han i byxlinningen. Det visar sig senare att skytten har avlossat 7 skott i köpcentrumet och Shahin avlider av sina skottskador på brottsplatsen. Och det konstateras att han har blivit skjuten med minst 5 skott. Enligt obduktionen är skottskadorna förenliga med att den döde böjt sig framåt och något åt sidan medan han träffats av de tre skotten. Förmodligen att Shane satt ner på en bänk, pratade med sina vänner och blev först skjuten bakifrån av skytten. Och om så var fallet har han först träffats av skottet med ingångshål benämnt B6. Här är samtliga skottskador som kunde dokumenteras på den avlidna Shahin. Nummer 1. Skottskada med ingångshål till vänster på ryggen benämnt B4 med sårkanal snett framåt och uppåt höger och utgångshål på bröstkorgens framsida benämnt B1. Nummer 2. Skottskada med ingångshål till vänster på ryggen benämnt B5 och ett utgångshål på bröstkorgens vänstra framsida benämnt B2.
3. Skottskada med ingångshål till vänster på ryggen benämnt B6 och utgångshål på bröstkorgens vänstra framsida benämnt B3. 4. Skottskada med ingångshål på den högra armens sträcksida benämnt A1 och utgångshål på den högra underarmens böjsida benämnt A2. 5. Skottskada med ingångshål på den vänstra överarmens utsida benämnt A3 och utgångshål på den vänstra överarmens insida benämnt A4. Ute i korridoren under brottsplatsundersökningen mellan Echo och Nespresso anträffades 7 tomhylsor. Tomhylsorna låg intill papperskorgen som var belägen cirka 3 meter från Nespresso. Efter mordet i följande förhör säger den gripna och häktade 15-åringen att han var skytten och han erkänner mordet och mordförsöken. Pojken anses vara en inhyrd torpedutförare, helt enkelt att han själv inte kände eller hade någon som helst koppling till dödsoffret Shahin, vilket är väldigt vanligt i sån här typ av brutala mord gjorda av minderåriga. Då det är allmänt känt i den kriminella världen och överlag att minderåriga kan inte få hårda eller långa fängelsestraff. Pojken har nu hunnit fylla 16 år och han åtalas nu nästan ett år senare för ett mord och 3 mordförsök, grovt vapenbrott och framkallande av fara för annan. 16-åringen har tidigare varit misstänkt för grova brott som grov stöld och olaga hot. 2021 beslutade förvaltningsrätten att den då 14-åriga pojken skulle tvångsvårdas. Han hade då rymt hemifrån flera gånger. Skola, sjukvård och polis har flera gånger gjort orosanmälningar om hans situation. Enligt skolan hade han vid upprepade tillfällen varit våldsam mot barn och vuxna. Han hade blivit inlagd på sjukhus på grund av att han hade tagit droger. Enligt en psykiatriker hade han drabbats av en drogutlös psykos. Hans droganvändande omfattar allt ifrån cannabis, benzo och tramadol. Efter skjutningen och utredningen som följer sitter ytterligare 7 personer häktade för medhjälp till mordet på gängledaren Shahin. Förundersökningen mot de övriga misstänkta där 7 personer sitter häktade pågår fortfarande och omfattas av förundersökningssekretess. Åklagarmyndigheten beräknar att kunna väcka åtal mot de inblandade under hösten. En av de häktade är en 27-årig man som är misstänkt för att anstiftat mordet. Enligt häktningsframställan ska mannen ha planerat mordet 1,5 månad innan skjutningen ägde rum. 27-åringen var en nära vän till den 31-åriga Shahin som mördades.